Vad ska jag säga för Bonnie? Vad är Bonnie? Du får inte äta på dem. Vad är det här som möjligt? Vad är Bonnie? Inte spotta ut. Tre. Tre. Chubby bunny. Det var gulligt. Tugga inte. Jag gör inte, jag fitter med tunga. Chubby bunny. Det ser så glad. Vilka är det? Det kommer slå dig kvar. Tror du var ni? Vilka är det? Ja. Får du gå nu? Six, six, seven. Seven. Vilka är det? Sju, åtta, åtta. Nu måste du göra revansch. Vem som kommer trea?